Hörni mina damer och herrar, varmt välkommen tillbaka till The Division. Det här är avsnitt nummer 7 och det är ju ett tag som vi såg sist. Mycket har hänt, mycket vatten har flutit under broarna. Intercepting GTF radio traffic. Taking small arms fire! Small arms fire! They have us in their sight! GTF hearing this, please respond! Tracking signal. Analysis complete. Uploading coordinates. Ja, den där var ju lite klantigt utposterad där kanske. Warning. Hostile forces approaching. No shit, Sherlock. Kommer det mer? Vilken skräll. Vad har vi dem då? Jag tänker att vi ska ta och möta dem här med... Ja. Går väl någon där antar jag. Ja, det har ju hänt en hel del som vi såg sist. Jag är nu nivå... Eller nivå, vad är det för snack? Level... Aj. Så, 9. Vilket har inneburit en hel del förändringar i hela mitt liv faktiskt. Jag har fått mycket mer vänner, Men faktum är att jag tack vare lite bra hjälp har lyckats traggla mig framåt här i det här spelet. Oj, där hade vi någon till som stod och tryckte en bit. Där kanske är lämpligt. Shit for brains. Så. Jo. Har vi någon till här borta? Oj. Jag tänker mig att vi bara helt enkelt... Så! Dö någon gång. Yay! Hej, vi får lov att göra om alltihopa för jag är nu level 10. Jo, tack vare lite bra hjälp så har jag gjort lite mer uppdrag. Jag har öppnat upp en till wing alltså. Och okej, sorry. Men vi ska innan vi ger oss tillbaka till... Ja, ni är så fina. Innan jag ger mig tillbaka och sticker tillbaka till basen och visar upp allt detta som har hänt så tänker jag att vi ska ta och göra ett side mission. Men hallå, sluta skjut på folk för helvete. Det där kommer ju att sluta jättejobbigt för dem. Så. Här borde jag ju förstås ta skydd. Men vem är jag att hålla på att göra sånt? Trams eller trams? Sådär ja, mycket bättre. Entrance discovered. Ooh, spännande. Vad är det för någonting? Jag har ju fortfarande inte gjort Darkstone någonting. En grej som slog mig det var att när vi var ute och körde... Vänta. Varför? Nu försvann den. Ah, ja, när vi var ute... Jag måste bara kika runt lite här. När vi var ute och körde... Vad heter det, några polare? Då var ju en kille var ju level 21 och då vart våra gemensamma fiender vart level 16 och då hade jag asstökigt kan jag säga. Men hallå, det är ju alltså här. Aha, där har vi ja. Okej, nu ska vi se. Vart har han tagit vägen någonstans då? Ditåt. Right. Ja. Här är vi nästa. De här har vi varit, när man väl lär sig de här, då är de ganska enkla. Analyzing data. Och sen så är det lite mera dit. Oh. Our house. Det här blir ju onekligen spännande. Jag anar ju hur det här kommer, och det här kommer barka upp för trappen. Skräll. Jag tror att vi ska ta och bara kolla av så vi inte har allt för mycket elände här. Nej, bra, tack för det. Då är jag rädd för att vi här inne kommer att hitta... Vänta, hur pekade den här? Den pekade hitåt lite så här. Tyvärr är jag rädd för att vi här kommer vara the end of the road. File of agent... Ja. Det var nummer 3. Men då har vi också hittat lite bra loot här uppe förhoppningsvis. Ja, för inte under vet du det? Kläder.
vad heter det? Första lagret. Alltid bra att ha. Lager på lager. Ska ni lära er någonting någon gång så är det bra överlevnadssynpunkt både för verkliga livet och för spel som föredrar att vara lite mer verklighetstrogna, så är det lager på lager-principen. Bästa sättet att klä sig. Och är det någonting som ni snorungar, tänkte jag säga, som inte har gjort värnplikten, inte har fått lära er, men som ni borde lära er, är vikten av att hela tiden anpassa klädseln efter vad man gör för någonting. Därför är det alltid värt att öppna upp en jacka, just för att kunna få av sig lite, vet du det, för att få bort lite värme, så att man inte liksom börjar svettas, så att när man väl stannar upp efter fysisk aktivitet helt plötsligt blir kall, va? Ja, allt sånt här. Era föräldrar tjatat på er om till leda, och varför ska jag då göra exakt samma sak? Vi var ju här för att ha kul, eller hur? Då, med det sagt, kliver vi ut i detta okända rum. Fan är jag någonstans, för det var helt allvarlig. Okej, här har vi någonting. For the love of... Active echo beacon detected. Okej, ska vi ta och plocka innehållet i de här först? Så. Kika här vad som kan erbjudas. Okej, aktivera ekot. Right. Look, I don't usually carry that kind of stuff. Man, come on. We got water, we got food, we got batteries. You give me this stuff, it's all yours. Okay, fine. Just meet me at the usual spot on West 39th. Okej. Inte så bra idé där, Michael Dufresne. Vi skulle kunna göra någon main mission sen också, om vi kan kalla det så. Men fram tills dess, varför sätter jag inte på mig de här kläderna? Och varför i hela helvete envisas jag med att inte haka på allt, alla sköna, vet du det, tillbehör på mina vapen? Ja, ibland så känns det helt enkelt bättre att inte göra det. Och med det sagt, nu ska vi iväg till del 2 av den här härliga soppan, vilket nu då kommer att ta oss ut utomhus. Och jag skulle förstås vilja gå igenom vartenda ställe jag hittar på här, eftersom att det är så jäkla vackert bara. Men jag känner också så här, ska vi verkligen hålla på och ödsla en massa... sweet mother of all. Den var ju värd att gå till. Var är jag någonstans? Kommer du, finns det sån här, kolla här. Här står jag. Vi zoomar ut lite. New York, New York, New York. Och där är jag. Boom. Korsningen av 7th Avenue and 39th Street. Sweet. Okej, den där måste vi ju förstås hänga på oss på en gång. Jag kan inte låta bli här. Här har vi för övrigt lite mera, lite bättre grejer. Nu kan jag sätta på en level 10. Ta bort den där. Jag tar nog bort den där också. Så. Och sen så har vi lite bättre handskar. Ja. Så. Och sen så tänker jag ju att rent vapenmässigt. Aj, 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 aj. Och den där är ju för jäkla mysig. Det är vad vi har i vapenväg i detta. Varför... Kan någon berätta för mig, varför är den här gråmarkerad? Kan jag inte använda den alls då? Jo, men vänta, jag har ju, det är förstås någonting som jag saknar. Level, item level, level requirement. Varför kan jag inte använda den här? Kan någon bara skriva, varför blir det gråmarkerat? Anyhow, jag har den där och den där. Om vi nu gör så här att vi öppnar den där, L86an. Trevligt vapen för övrigt, bra sjunger den. Och sen så tar vi helt enkelt och... strip weapon. Vad händer med strip weapon egentligen? Fan. Har jag inte... Det sitter ingenting på den. Ah, ja, då så. Ja, då spelar det inte så stor roll. Nu ska vi se. Det är den där jag vill ha. Som...
se då. Den och den. Ja, men det där ser ju rätt ut, va? Och så kan vi väl lika gärna fixa till den på en gång då. Organisera det här. Vi väljer den där. Har vi bara en sån där vi kan sätta på, så det är ingenting att göra. Vi sätter på den där. Vi sätter på ett bättre magasin. Och vi sätter på någon form utav... Så! Hej Babariba, nu blir det åka av. Du, vänta nu. Noterade vi en grej till? Nej, det orkar inte med nu. Okej, vad har vi för någon... där har vi den. Bra. Semi-automat och helautomat. Ja, men då så. Tror ni vi har lockat hit hela grannskapets katter nu? Ja, det är historiskt för det. Ah, det här ser bra ut. Nu ska vi ta oss ut härifrån. Är det någon som kommer ihåg vilken väg vi kom in? Ytterst tveksamt. Vi ska nog ner en trappa till, har jag för mig. Nej, det känns som att vi inte ska. Men vi gör det i alla fall. Vi sticker ut här. För att det borde leda oss ganska snabbt till vår nya position vi ska till. Och det är här framme. Igår hamnade jag in... Oh shit, sorry guys. Ja, men det är bra flås in där. Alltså. Det ska vi inte sticka under stolen. Nu ska vi se. Det här blir lite mer prickskytte. Oh, fuck off. Så. Flytta oss lite ut i fallat. Han får iväg någonting. Jag tror inte han hann det, men man vet aldrig. Så där, så laddar vi om båda vapnen. Och här inne borde det definitivt finnas någonting kul att roa sig med. Det är ju ändå en hamburgerställe. Man kanske i alla fall hade någon form av käk. Nej, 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 nej. Okej. Trevligt att ha sett sig omkring där inne i alla fall. Jag kommer garanterat ha missat någonting som någon vänlig själ snart kommer upplysa mig om. Vad har vi här då? Ah, där har vi nästa. Right. Oh, inte bra. You check the cars. Not yet. I'll get there. Unit 4, Unit 4. We need you back at base. Stat. Roger, on our way. We're moving out. Okej, okay, vad finns det i bilen då? Shut up and listen. We can't deal here. Garden North Station near the 8th Street exit. I'll meet you there. Aha. Så han hamnade ut med en cleaners här då, va? Som ser som vanligt ganska halvotrevliga ut. Alltså, kolla på beskrivningen. Use of non-regulatory projectile incendiary device. Mm, fint sätt att säga eldkastare. Right. Ja, men då så. Mot nästa ställe. De här blir ju lite repetitiva på sätt och vis. Hej, vänta. Ja just det, här är någon där uppe. Har ni kollat upp på fasaderna förresten? Vi ska se, igår så stod ett par som stod och tittade på mig. Satt en kula genom rutan bara för att se vad som hände. Och vad händer tror ni? De släcker lamporna. Ja, hur tänkte du nu då? Oj, buggade ur. Det som är med det här spelet som är ganska fascinerande är just hur mycket vi heter som... vapnena rör sig. Det är ju både gott och ont. Det gör ju att spelupplevelsen blir ju fantastisk. Men det gör ju också att man ser ut att skjuta som en kratta jämfört med andra spel. Ja, som sagt, på gott och ont lite. Jag tycker att det är ganska kul. Därför att det är inte bara point and click. Utan du har verkligen... Yes, jag är här. Ja, i alla fall. Det gör någonting för spelupplevelsen. Är jag på väg in i ett råttbo? Är jag på väg in i någon form av riktig jävla rövarnäste? Här har vi... jaha. Ja, vad tusen. Vi ska ju ändå hitåt. Det är lika bra att ta den här på en gång, eller hur? Kan ju inte vara fel. Bara inte behöver hålla på att klättra ner så förbannat långt. Nu ska vi se. Det här är nummer 2 av 4. Han är förstås också in... Här, jag lovar att han är in. Ja, skräll... Och ursäkta. Här och så nästa kan vara in där inne. Kan det vara så? Jaha då. Ja, vi löser den här grejen först nu. Vill jag väl få våra fiskar varma, för att använda ett bekant uttryck. Här framme. Där har vi resterna. Tackar. Väldigt extremt lite XP egentligen för den nivån man är på just nu. Men what the hell.
Fanns det en telefon där också? Nu ska vi se. Tyckte jag såg någonting. Nej. Ta en koll bara så vi inte har missat någonting. Japp, där uppe har vi fiender. Här bakom har vi fiender. Herregud, hela den här stan är ju som en varböld. Fan är det här då? Håller de på att loota någon här borta? Jag gissar det. Vi ska ta oss tillbaka ut sen och hey, surprise! Otur. Fanns, visst hade de en polare va? Jag förväntar mig att de hade en polare. Där ja. Okej, jag hade ju tur, jag visste jag hade ju supertur, men var 17. Det är ju roligt ändå. Och en EMP grenade, alltså empar är ju alltid en fascinerande grej att leka med. De alltså en elektromagnetisk puls är ju, ah, vi knipper den här för säkerhets skull, jag ger alltid något. En elektromagnetisk puls, det är ju nu ska vi se, jag ska försöka hitta ut på gatan igen för att fortsätta vägen framåt här. Jo, en elektromagnetisk puls, det är ju en grej som uppstår egentligen när man spränger en kärnvapenladdning. Och det är ju någonting som slår ut all elektronik som är igång. Jag tror fan att slår ut all elektronik. Där är jag inte riktigt säker, om jag ska vara ärlig. Och bara det ja, vi ska ner här förstås. Ursäkta, är det okej om jag bara först innan? Slim pickings. Mm. Jag vet vad ni håller på att göra här bakom. Era nedringar. Nähä. Fara. Här då. Ladda om. Ah, titta. Otur. Tack för hjälpen. Så, nu är han borta. Men det borde vara så att jag har lockat hit någon mer gök, va? Där borta. Suppressed. Aha, du. Jobbigt läge. Så här små gangster som dyker upp bakom ryggen på honom. Det känns ju jävligt otrevligt, om jag ska vara ärlig. En till. Oj, oj. Det vart ju onekligen stökigare. Nu ser jag, man drar på sig för mycket på en, för mycket jobb på en gång. Sjukt klantigt. Kunde jag inte bara ha tagit det lugnt? Kom till pappa. Åh. Oh. Tack bättre. Fortfarande klantigt gjort då förstås, men ja, ja, strunt samma, vi ska inte vara den som är den. Okej, vad har vi här då? Tack. Jag tycker att det är ganska kul för att de grejerna man får, det är ju inte så hysteriskt mycket. Vissa grejer går att loota och vissa personer liksom släpper ju lite loot. Men det gör ju också att man kan, man behöver inte åka tillbaka och tömma eller rensa ur så här hela tiden. Det kan jag tycka är en sympatisk del av det här spelet. Jag har glömt bort vad vi pratade om innan jag hamnade här. Det brukar också vara tecken på att det inte är så himla viktigt, så därför så fortsätter vi bara framåt. Readings indicate an echo nearby. Right, there's your echo, sir. And there's problems also, yeah. They're just waiting for us to die. Thinking about screw the virus that. And where it came from. Så hinner vi till med att ladda om här. Really? Really now? Ah, ja, okej. Okay. Ja, det är ganska bra gjort. Ganska bra. Cloud data. Alltid lika fascinerande. Right. Vad hände här nere? Oh my god. Get off me! I gave you what you want. Yeah, and we need a doctor too. I'm not a doctor. I'm a goddamn nurse. I don't. We're at the clinic already. Jaha, så vad här då? Här.
ganska lätt att gissa sig till då att han är blivit kidnappad. Obviously, de behövde en läkare, fullt förståeligt i dessa dagar. Det är ju så här, vi måste ju vara både en active echo beacon detected. Ja, men okej, fan också, vad klantigt. Åh, så gjorde jag inte hela vägen. Gör vi om det. Där har vi någonting. Jaha. RW Pharmacy. Okej, okay. De är på väg tillbaka till kliniken. 36 8 med andra ord. Vad har vi här då? We're gonna bring him up now. We got him. He's coming up. Okay, bingo. Game over here. Come on. All right, då sticker vi upp igen. Jo, men alltså, det är både en tillgång och förbannelse att vara läkare i dessa dagar. Jag menar, tänk er själva vad som skulle hända om du var en grupp av människor som insåg att det enda ni saknade, ni hade vapen, ni hade ammunition, ni hade checka... Oh, shit! Här går jag och babblar. Hey, come here, dog. Jag fattar inte det här snålandet med granater man håller på med hela tiden. Så totalt onödigt. Jag vill bara blow them to pieces liksom. Man ska alltid hålla på och tjuvhålla på granaterna. Det känner ju ingenting till. Vad tusan, du vill bara att ösa på. Du går ju, får ju nya sen i basen. Åh nej. Precis när jag skulle göra en... Gå runt honom. Vad händer då? Åh, vad irriterande. Ja, okej. Nu då. Var det inte fler än sådär? Tillåt mig småle lite. Jag tror att det är så här, riktigt så här lätt var det kan väl ändå inte, va? Okej, han är ju någonstans här inne, men det är också mycket annat. No threats. Okej. Okay. Jag tror inte att det bara är ett echo här. Jag tror att det är han också. Men innan dess är det lika bra att plocka på sig lite godsaker. Nu ska vi se upp här. Notera att där har vi en EMP, där har vi en tear gas, chockgranat. Chockgranater är alltid så himla underskattade egentligen. Vad de gör är att de sänder ut en sån jävla smäll så att det slår luften ur lungorna på alla som är runt omkring. Och det är en blixt som är liksom, även om du sätter så här, om jag sätter händerna för ögonen och blundar, då det hjälper liksom inte. Den är så sjukt stark. Ett grymt, vad som kallas för non-lethal weapon. Och det är alltid någon stackars demonstrant som... Ja, hej. You're welcome. Kom tillbaka och jobba på kliniken, vet jag. Michael survived. Opportunists always do, don't they? Your friend Lau says she'll send an escort for him, which is good, because we're gonna have to keep an eye on him from now on. Just don't ask me to do it personally. I don't want to be anywhere near him. Är det för sent? Överlöpare där. Passade att jobba åt fienden så länge de var schyssta och betalade dig och inte och lät dig jobba kvar i din trygga miljö. Men när du hamnar här på en liten ruff bakgård, då är det en helt annan historia. Ja, i alla fall. Chockgranater, så jävla bra att ha när det väl krisar. Och vad ska jag säga? Och det är alltid någon kränkt demonstrant som tycker att det där var ju för jävligt att de skulle drabbas av något sånt där. Men de inte fattar att hade de lydit ordningsmaktens uppmaning från början hade det inte varit några problem. Vad har vi här då? Ja, titta. Nu ger jag mig in i någon jävla strid igen som jag omöjligen kommer att vinna. Och varför då? Ja, för att det är lite roligt. Men. Du dör. Tar du bara och dör, är du snäll? Vänta nu här. Här har vi massa mer folk. Okej. Okay. Om vi nu tar och hittar en säker position här istället. Så. Här, nu har vi dem framför oss. Så drar vi den där. Wow! Nu kan jag ju... Borde jag kunna... Det kunde jag inte. Så. Så, vad fan drog jag för granat då? Hur jävla klantigt man var. Den dör bara någon gång. Så. Har vi någon kvar? Inte vad jag kan se. Tack!
Papa's got a rolling stone. Vad kallar vi det här avsnittet egentligen? Side mission. Side mission Bob. Där har vi det, va? Side mission Bob. Känns inte det lämpligt? Hörrni, 26 minuter senare. Kul att ha ert sällskap på denna något förvirrade vandring. Jag skyller på... Jag vet inte, jag har faktiskt ingenting vettigt att skylla på. Nu åker vi tillbaka till basen. Alltså vänta nu, är det bara jag som tänker skämtet? Ki, sera, sera. Okej, det var bara jag. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har tittat. Om ni tyckte det var trevligt, tryck gärna på like. Jag är snart tillbaka med avsnitt 8, då ska vi ge oss ut på ett seriöst uppdrag igen. Och tycker ni, vad sa vi nu? Och har ni några tips, några bra tips, skriv en kommentar.